Den här meditationen innehåller subliminala affirmationer. Det vill säga, affirmationerna är knappt hörbara för örat, men de är mottagliga för ditt undermedvetna. Det gör att du kan omprogrammera ditt sinne, exempelvis när du ska sova, och då istället bara höra den behagliga musiken. Affirmationerna som ingår, det ser du i beskrivningen här under. Och vill du ha en längre version av meditationen så hittar du den i webbutiken på Tankecoaching och på 5D-coaching.